Tja, välkommen till en Minecraft avsnitt. Ja, en ny serie. Jag har startat upp världen. Jag spelar in ett program. Fast det kom att ljud kom före bilden. Så jag har byggt lite grann här. Ja. Det kommer att komma upp videos. Måndagar och fredagar oftast. Vi kan sätta igång. Jag ska jaktstuga. Jag körde bara 7 minuter så. Men videon kommer vara 10. Tror jag nog. Så. Ska. Nej. Det menar jag. Jag måste gå och hugga mer träd. Jag hugger inte ett träd. Jag heter Gurra Cool 123 på Xbox. Mellanrum om ni inte ser det. Om ni vill spela på den här världen eller om ni vill spela med mig. Så. Här ska vi. Nej. Nu byggde jag fel här. Ursäkta. Nu byggde jag fel. Tusan. Den spänner. Det här kommer bli väldigt trångt, men där ska bli ett hus. Över natta. Natta med. Nu börjar det bli natt, så jag har ljusändringen här. Så jag kommer ju spela andra spel än bara Minecraft. Jag kommer nog lägga ut lite fiskevideos ibland. Lite så möjligt, NHL. Vi kan gå gräva ner oss lite grann här. Tre facklor här. Jag hade bordenkista på, som ni vet. Där fick lite grejer. Kan vi gå och mina lite här. Jag kommer inte på någonting jag skulle säga. En. Grotta. Stämmer det? Inte undersöka nu. Inte. Oj, man ser inte hela uppåt. Man ser ganska bra. Jag vill inte vara en grotta just nu. Det tar jag lite senare. Och bilden ska nog bli bättre nästa video, för då nu slog jag bara upp där. Eller ja, jag började. Det var bara sugen att spela in. Oj, vad ljust. Så här ser jag lite på skärmen här.
De kommer nog inte köra off-camp på den här världen. För att det känns lite... Men jag kommer nog klippa ibland. Jag tänkte... Jag minar nu ett tag. Ni kan spela in. Nej, gud, jag var lite av. Så, tar. Det är 5 minuter kvar på videon, men nu har jag inte så mycket att prata om. Det här ser ut som jag sa typ innan att det är en online-värld. Jag sa inte det, men man kan köpa den här världen. Och nu... Ja, nu. Inte så kanske jag frågar med monsters. Blå. Vad fan är det? Nu känner jag mig lite konstig. För att jag tycker inte så mycket på kameran då. Men ja. Natt, jag har... Kan jag en komma där? Vi får se. Om... För brukar ju man ha två fast. Jag vet inte om man kan se vi en ugn. Sen om vi lägger den där. Sen. Ja, det kan bli cool. Bra. Då kan jag fortsätta mina. Oj. Då kan jag göra en stenyxa. Sen kan jag fackla, sådär, de är inte kvar. Konstigt, här. Jag kommer inte på vad jag ska prata om. Eller en underbar fredag. Vilken nivå är jag på egentligen? Det här. 30. Det är bara en grotta. Jag vill inte vara en grotta. Eller... Och jag skift. Det var ju långsamt. Ser man det här? Nej, man ser inte hela. Så jag vet att jag kommer att fixa sen. Blablabla från våra. Baklänges. Måste det vara natt. När kan jag... stekas för bättre. Hunger grejs.
Och nu måste jag avsluta videon. Jag kommer ihåg att gilla videon. Det kommer upp en video på måndag kanske. Eller kommer upp här på tisdag. Nej, precis. Men jag tror det blir måndag eller fredagar. Ja, ses i nästa video. Hej då!